Halo, halo. Mehornograf Rogur Tildej. Vil du trefa andra unga katoliker? Vil du kanske göra någonting spännande sak i början av september? Kanske har du inte varit förut i Vadstena, men just nu tänker du det är bra ställe att åka och besöka. Eller kanske vill du se jättefina saker och jättespännande saker. Så jag har någonting för dig. Just för dig. 2 till 4 september 2022. SUK, alltså Sveriges unga katoliker, anordnar Sveriges unga dagarna, alltså SUD. Sveriges unga dagarna. 2 till 4 september 2022 i Vadstena. Kolla gärna suk.se, det är hemsida för Sveriges unga katoliker. Där kan du hitta alla nödvändiga informationer. Alltså vi ses 2-4 september i Vadstena, på Suden, Sveriges ungdomsdagarna. Hoppas jag att du kommer.